första skogspromenad med kuling sen jag fick barn. Ja, alltså sen Loa föddes i april. Åh, jag har längtat så jättemycket. Och nu har jag varit iväg med ungarna. Vi har varit på traktorrace idag. Jag med 4 barn, stora bilen. Min man har varit iväg på resa. Och så kommer han hem nu och så skickar han ut mig. Så jädra härligt är det. Eftersom jag inte har varit själv i skogen på jättelänge nu så har jag med stor avund sett allas Facebook-uppdateringar. Där det skvallras om alla möjliga olika svampar. Och jag skriver inte så mycket om det på bloggen. För det har ju inte så mycket med trädgården att göra sådär. Men alltså jag är ju tokig i svamp. Och innan jag fick barn och så hade jag som ett mission att lära mig en ny svamp varje år. Så då hade jag en ganska bred repertoar. Är det mysigt? Nej, stopp. Nej, loss. Den där är min, loss. Det är kniv i den för tiden. Jag kommer ihåg när vi väntade vårt första barn. Då bodde vi i Stockholm. Och det är typ 8 år sedan nu då. Och på väg till mödravården någon gång så mötte vi i hissen på vårdcentralen Liljeholmen ett par som nyligen fått sitt första barn. Och de hade med sig en liten hund. Och då berättade det paret att de skulle göra sig av med sin hund, skulle omplanteras för att de inte hade tid med sitt djur. Och då kom jag ihåg att jag tyckte det var så himla sorgligt. Och att jag hoppades att vi aldrig skulle hamna där, just att känna att vi inte klarar av att hamna vår hundkompis. Och för oss har det istället kommit att bli alltså den här tiden med barn, och framför allt när det är bebis i familjen, den är ju så extremt hektisk. Det finns ju ingen liksom tid för avkoppling eller för att låta liksom tankarna vila. Utan det är 190 hela tiden, och det är alltid någon som har önskemål om någonting. Och det är väldigt sällan som varken jag eller min man hinner hörsamma våra egna önskemål, utan det är alltid någon annan som behöver något. Och även om det då är kuling som behöver någonting också, så är ändå det här att kunna komma ut, gå i skogen, andas, dofter, ljud. Det är så rofyllt. Och jag måste absolut bli bättre att ta vara på tillfällena när det är möjligt att promenera. Blir man inte glad när det kommer en sån här lufs? Jag har alltid tänkt det, att jag blir så himla glad när jag ser Newfoundlands hundar. Det finns ingen annan hund, eller hundras ska jag säga, som väcker det hos mig. Jag blir glad i hela kroppen när jag ser en sån här hund. Det är många som grunnar över den här jycken. De uttrycker att jösses, jag har aldrig sett en så stor hund. Vad ska man ha en så stor hund till och varför har man en sån? Kuling är av rasen Newfoundlands hund, eller Newfoundland som det egentligen heter. Och han är 1 år, drygt 1 år, och är i sin mest fnattiga fas. Och han väger ungefär 60 kilo. Och de här hundarna växer under ganska många år, så att han har en bit kvar, tror vi i alla fall. Jag blev jätteförälskad i den här rasen. Första gången jag såg dem, och jag kommer inte ihåg riktigt hur gammal jag var då, men till saken hör att jag är uppvuxen i Göteborgs södra skärgård och med ett väldigt nära förhållande till vattnet, till havet. Min pappa jobbade som båtbyggare och hade eget varv då när jag var liten. Så att när jag liksom fick se en hund
som var en badjycke som jobbar som livräddare och sådär. För just de här hundarna kan tränas till väldigt mycket fina saker i vattnet. Så blev jag helt... En sån måste jag ha. Och när jag sen fick träffa en i verkliga livet så var det en klockren match. Så jag har haft jättesvårt att tänka mig att jag ska ha en annan slags hund än just en Newfoundlands hund. Det är en ras som väcker mycket uppmärksamhet just för att de är så stora, lufsiga. Och med vår förra hund som då var brun så hände det vid flera tillfällen när jag var ute och promenerade att vuxna män företrädelsevis verkligen ryggade tillbaka för de trodde på allvar att jag hade en björn i kopplet. Det låter jätteknasigt men jag kan förstå känslan också om man inte är beredd och inte vet vad det är för någonting. Det här är ju en hund som formligen älskar vatten. Så det går inte att passera ett vattendrag och ha hunden okopplad eller en minsta lilla vattenpöl. Så lägger sig hunden ner 9 av 10 gånger. Och det har också hänt att våra hundar har liksom lagt sig ner och bara rullat runt. Och ju lerigare desto bättre. Det är ju bara underbart. Men Kuling är vår vardagslyx. Vi lägger inga pengar på att åka på dyra utlandsresor och sånt där. Vi har satsat våra extra kronor på att ha en stor och härlig hundkompis. Och allt jag vet och allt jag känner säger att det är väldigt rätt prioritering. Men titta! Hallå lille Carl-Johan! Här står du i kvällsljuset och bara ser så här underbart fin och härlig ut. Kolla! Tada! En liten rackare blev det. Problemet är ju bara att har man hittat en så vet man att det finns många till. Men den får jag ta en annan dag. Vill ju bara leta. Men nu är han lite trött. Tack för sällskapet på den här promenaden. Glöm inte att prenumerera på min kanal, det är alldeles gratis. Missar du inga klipp när jag lägger upp dem. Vi syns snart igen. Hej då!